YouTube! Välkommen till en ny video på min kanal. Fall Guys Season 2 är här och i den här videon så spelar jag mina första matcher. Jag vinner första matchen och vi kollar in massa nya kartor. Det blir skitkul. Vi spelar den senaste vinstkartan med. Kolla in hela videon. Gilla videon, prenumerera på den klockan. Kevström under Sport Creator. Så kör vi rakt in i videon nu. All right! Första matchen och det är en ny bana direkt. Hop across the lanes and race to the finish. Fan vad kul med nya kartor. Och mer Fall Guys content med. Nu ska vi se här. Vi kommer köra customs med sen på streamen. Men vi ska kolla in de nya banorna nu. Ho! Cosmic Highway. Ej! Fan vad kul. Ja, vad stor karta var. Bred den var eller? Starta nu då. Vad händer? Nu! Oh, ny musik! Ej, vad fett! Hallå, eller? Okej, jag var långt fram. Okej. All right, nu kör vi. Cosmic Highway. Spring! Oh, det kom! Det är nya såna! Oj! Ja, det är lugnt. Vi är etta. Oh, oh! Oj, jag klarar mig! Spring! Vad fan! Fan också, dör man? Nej, det gör man inte. Kom, spring! Ja, det är lugnt. Så länge vi kommer i mål. Så ja. Första, fan vad kul med ny karta. Ny kartor. Jag tror det är 8 nya kartor med. Vänta till folk hittar genvägar på de här nya kartorna nu. Oh! Nej, stomping. Hoppas de har fixat den här nu. YouTube har gått sämre i 2 år, Bollenbrush. All right. Den här, så är det. Ska man klara av denna så måste man ha en taktik. Och det är springa runt i mitten, jag lovar. Springa runt i mitten är det som gäller. De har ändrat den. Kolla. Den är ny. Man kan stå på de kanterna. Okej. Okay. Det var dags att de ändrade den. Ja, det är lugnt. Man måste hålla koll på alla tre. Det är lugnt. 25 sekunder. Jag kommer åka ut sista, jag lovar. Oh, yes! Woo! Är det bara jag som överlevde? Vänta, var det bara jag? Nej, jag trodde det var bara jag. Aj, aj, aj. Oh, 3 personer kvar. Aj, aj, aj. Jump Showdown är den gamla. Så vi ska se. Vi kör en till sen och kollar och se om det kommer nya kartor. Här, clean, det är bra. 3 pers kvar. All right, vi ska se. Nu. Spring! Kom igen. Min näsa kläs. One on one. Oh. Oh.
Okej. Det här är inte bra. Så ja, första matchen, första vinsten. Let's go. Så ja. Woo! Så ja. Första säsongen. Första matchen. Det gillar vi. Det finns en genväg. Åh, oh, det är nytt. De har ändrat hela kartan. Fan, vad nice. Hej Drott, morbroder. De har ändrat hela kartan. Allt är bra här. Den där kommer alla gå. Vi skiter i genvägen. Alla kommer gå där. Men, oh, wow. Okej, spring. Genväg! Boom! Okej. Okay. Genväg! Nej. Fast man gör det här då? Okej. Okay. Ja, men den var nice. Den var nice. Jag ser ingenting. Jag chansar bara. Oh! Tjo! Hej! Så ja. Nice! Kolla, den här är ny med. Oj. Den här känns skev. Spring! Nej. Nej men vad fan, jävla apelsin. Den här är skev. Oh! Ja men spring då. Spring! Oh, vilken jävla save han drar. Så ja. Okej, 18 pers kvar. Kom igen nu. Håller vi uppe win-streaken eller? Oj, Hyperdrive Heroes. Den här är ny. Avoid falling off the hoverboard. Okej, det är sån hoverboard-karta. Första gången vi kör den här nya kartan. Okej. De här lyser precis innan de liksom ökar eller flyger. Kolla, där lyser de. Uff. Nej, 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 nej. Oh. Oh. Okej. Den här är stress. Ingen åkte ut. Nej. Inte ens nära. Inte ens nära. Inte ens nära. Inte ens nära. Fan, vilken lång karta. Det här är den längsta kartan hittills.
Men vad fan, sluta åk. Spring! Så ja. Jag simmar från Sverige eller vadå? Så ja. Fan, vad lång den där kartan var. Jesus Christ. Det var ju typ 5 minuter kartan. Är det final nu? Snälla, var någon ny finalkarta. Vi kommer inte vinna om det är en ny karta, men vi får kolla in den. Hej, de har ändrat alla kartor. Fan, vad kul. Hej, kolla han. Han är alienskinnet. Vilka plays du kommer kunna dra med den här sjuke. Kolla här. Inte ens nära. Inte ens nära. Nu ska vi testa det andra. Ja, nu kör vi. Okej, det här är alltså 3-2-1 space-modet med bara de nya kartorna. Så kör jag med Liam och två från streamen. Okej, det här är vinst, Liam. Alla vi är först. Ja då. Alltså, kommer inte vi etta nu, då är det bara avinstallera alltså. Om vi inte kommer etta nu, då är det uninstall. Alltså på denna rundan. Fan är det här? Oj! Tjo! Såg du mig, Liam, eller? Jag ser att du hoppar runt där. Ja, ja. Jag fastnade. Ja, jag är förbi. Jag kommer bakom mig, boys. Nej! Fisk! Liam var först in, en lille svettot. Nej, det är mitt fel. Jag avvislerar inte. Nej, man kunde inte dö. Nej, det är jag. Fan, bara jag kvar, boys. Alltså, fan, vad dåligt spelat. Men Liam är två, alltså. Det är lugnt. Ja, ja. Alltså, det här är my bad så hårt, alltså. Ja, Lars är kvar också. Ja, ja, men det här är my bad alltså. Ja, men nej, man kan inte... Åh, jag var skitgrym förra runden jag körde det. Du ser inte hoppa på Lars här. Nej, men jag vet det, men jag tänkte ju ta en genväg. Det funkar inte. Jo, men jag kommer här nu, det är lugnt. Ja, jag ser det. Han håller i med den lilla grisen. Så bra. Nej. Jag... Alltså. Ja, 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 det är lugnt. Ja, det där var ju dock inte lugnt. Nej, vi var inte detta. Fan, det är mitt fel också. Fy fan, vad dåligt. Okej, det är teammode, eller? Ja. Okej, vi ska göra sådär med dig, eller? Fast Kalle är det trög dock. Det är riktigt jobbigt när man hamnar med en trög person som springer på alla knappar och bara dansar. Och så hoppar man på dem stängs då av mig, just det. Ja. Pixelpant Painters, nu. Det här måste vi ta. Okej, vi tar varsitt hörn. Ja, alla ansvar över sitt hörn då. Man ansvar över sitt hörn. Okej, jag är toppen. Okej. Ja, jag har gjort mitt. Ja. Kalle fattar inte vad han ska göra, tror jag. Nej, vad gör han? Vänta. Han har ingen koll. Vad fan? Lars, fixa ditt hörn! Fixa ditt hörn!
Vi spelar över nöt. Vad fan har han gjort? Ja, men går den? Vad gör han? Nej, vad fan. Jag fixar det. Nej, men han tar ju bort. Alltså, va? Vänta, jag fixar den här. Nej, du fixar den. Jag fixar den. Alltså, vad fan? Vänta, vem var det som trollade? Var det Lars? Som bara sprang i... Nu, kör! Nej. Oj, det var ju fel. Kör. Ja, kom igen. Man ska ha 5 stycken, boys. Det var den sjukaste. Oj, ta dem. Nej, inte hela. Vänta, vi måste ta den mittesta. Jag tar bort den. Så, Kjellösa! Backa! Nej, men... Varför har vi inte klarat den? Det saknar vi. Här. Här, den. Nej, gå bort! Nu. I mitten. Men nej, vänta, jag tar den. Okej, här måste man prata. Ja, okej, så. Nu är det stress. Okej, kan ni dumbolla bara stå still? Där. Där borta. Den här är fel. Oj. Vilken är det? Här. Den här. Nej. Det är denna. Du gör det. Ja, men... Jag fixar den. Vänta. Vänta, nej, jag läser den. Nej, ja, nej. Nej. Nu. Det sista. Svetsigt. Det här måste man prata, annars så skäller man på alla som går in och hoppar på det samma. Den där var helt störd. Men då borde det väl stå det. Det står ju press till lit buttons. Ser vi bara de gula då? De gula är de som är lit. De gröna är också lit, men de är inte lika lit liksom. Okej, de är bara halv lit. Ja, de var halv lit. Okej, kom igen nu, boys. Ja, en. Ja, gratis. Är du Liam? Spankämpa den. Ja, jag kommer till. Så här va. Yes! Ja, jag fick den. Nej, fan. Ha, spawnkampar! Jep. Jag måste byta färg snart igen. Ja, vi ska ta 20 stycken! Ja, vi ligger bra till, tror jag. Eller? Japp, jag tog en till. Får jag snudda en? Det var nära. Jag tog en till. Jag tog också en. Åh! Snyggt. Kom igen då. Nej. Ingen blir gul. Två till. Ingen blir gul här. Två till. Spaka på den. Jag fick en den. En till. Jag tar den. Nej. Japp, så ja. Let's go. Nu är det final, va? Och final. Okej, okay. Work together to race across the tires to reach the crown first. Man ska samarbeta nu. Det finns 2 nya på kartor då. Jag har inte kört den här. Jag bjuder in på Discord, boys. Jag har inte Segway, Lars. Jag är inne till Ada. Den här häxa... Nej, jag vet den. Svara Discord, Kalle. Jag har inte dig på Discord, Lars. Okej, okay. Vad ska man göra? Okej, som jag, vad jag har sett på Twitter, så är det inte en rak väg, utan vissa så här, ibland är det mellanrum. Okej, men respawnar man eller? Vad gör bollen? Man skjuter bollar på de andra. Vad gör man? Jag tryckte bara knappen hela tiden och bara, kör ni. Jag går ner mot kranen, ni vill, jag vill, wow, det är så här. Nej, men
Kolla mig. Så jag skjuter på våran. Jag skjuter på våran. Nej, du får kolla vad den är. Vi kör bara. Skit i. Hey, vänta, vänta, vänta. Vi måste ju samarbeta. Annars vet vi inte var fan vi ska springa. Någon måste stanna halvvägs. Jag stannar här då. Spring då. Och sista bara. Jag håller kvar nu. Ja. Go. Nej, okej. Okay. Vänta, stanna nu. Stanna så att jag vet vad fan jag... Jag tror alla måste komma in. Nej. Först en bit är det väl. Nej, folk är jättenära. Alla, vi måste chansa. Spring! Jag kör alltså. Jag kör. Jag hoppar. Okej, kör. Inte så. Nej! Jag blir höger. Jag går höger. Nej, okej. Japp! Yes! Bra, kör. Du måste upp nu. Jag tror vi vinner efter crown grab. Jorra! Okay. Oh! Ja, så ja! Jorra! YouTube! Perfekt! Let's go! Så ja! Så jag YouTube. Jag vann min första match och jag vann vår första match här på det här med alltså. Gilla videon, prenumerera, ring klockan för mer Fall Guys. Let's go.